Hi, igen. Då fick jag mitt paket, MyHeritage-DNA. Här, hela paketet. Det var inte blodprov, det var tops. Jag ska skicka in det imorgon. Får vi se vilket ursprung. Första instruktioner. Activate, bla bla bla. Det är, man måste aktivera genom datum. Andra. Då ska man öppna den här lådan. Här har vi färdiga post. Alltså det är bara att skicka in det här via post. Får vi se. Här har vi topsar. Då ska man ha båda. Då. Vad är det här? Biohazard. Det är lite roligt där. Det är lite roligt. Close the door. Clear plastic bag. Close the ziplock. Alltså hit ska man då lägga båda. Och här är ju en massa vatten. Och hit ska man alltså lägga topsarna. Da-da-da-da-da-da. Open and lay out the unopened swap. Som, vad är som det? On a clean surface, vilket jag har gjort. Jag har mina julkort här som clean surface. Då ska vi se. Så här ser de ut. Swaps. Och sen står det att man ska trycka in den i munnen. Nummer 3. Remove one cheek swap from its wrapper and use the swap pad to scrape the inside of one of your cheeks. Or roll it in the swap for 30 to 60 seconds. Alltså en minut för att vara säker. Då ska vi öppna den här också, så att den ska ju in dit, men jag låter korken vara lite öppen. Får vi se så att jag inte häller ut den där saften där. Höger. Tre. 30. 4:30 ska jag. Lite i tänderna. Inga sätta. Inget kaffe. Ordentligt på höger sida. Ordentligt på höger sida. Fyra 30 snart. Då ska vi gå på den här. Ja, jag ska skita alltså.
det går ju inte att klippa. Nu! Kolla här! Högersidan är i flaskan. Låser vi in det ordentligt. Ja. Vänstersidan. Samma vatten. Öppnar vi korken. Öppnar vi påsen. Andra sidan. 540. 640 ska det bli. Ordentligt. Snurrar den. Där. Jag skulle vilja ha bord. Kunde ha gett bord också. Nu är det 640. Nu öppnar jag flaskan. Bryter vi av. Då är vänstersidan också klar. Så, som ni ser, hela både höger och vänster. Det här är vänster. Korken ska in och sen ska det förseglas med den här påsen. Öppna. Öppna din dörr. Jag ser att du vill ha mig där. Då ska vi se hur påsarna funkar. Här ska vi lägga in en av flaskorna. Då ska vi se hur... Jaha. Då ska man lägga dem här. Så. Kolla så att de är förseglade en gång till. Det blir en lång video det här. Jag tycker om långa videos. Var det bara bomull? Nej! Var det bara bomull här? Tydligen. Det går inte att trycka in något. Får göra så här, paketera in dem så här. Som ni ser, kära läsare, lyssnare. Da-da-da-da-da-da! Jag är så biohazard så att det bara kan bli. Nu också förpackar man in dem i denna. Da-da-da-da-da-da! Mitt DNA. Kunde ha lämnat blod, sperma, prov, hår, någon annanstans ifrån. Något. Jag vill bara se vilket ursprung jag har. Jag vill bara se om jag är norsk, hur mycket norsk. Farfars farfar var norsk. Bildas. Jag funderar faktiskt på om jag kan byta efter. Bildas. Petri Bildas. Och sen har jag samiska rötter. Norsk-samisk. Farfars farfar. Tydligen har jag också ryska rötter. Jag kan inte prata ryska. Morsans familj har ju ryska rötter.
världen. Vi får se. Jag har goda gener i alla fall. Sjukdomar byter inte på mig. Ibland kan jag vara sjuk, men det är mindre än en helg. Vilket är för underligt. De pratar så mycket om darwinism, gener. Ser man folk på TV. Ekonomisk misär. Allt. Ja, det är bra. Jag ska inte älta. Då ska vi försäkra detta. Signed, sealed, delivered. Som man säger. Då ska det skickas till laboratoriet Tyskland, Hofheim. God jul. Kitos.